Ja, ingefära. Riva eller hacka. Tills man får ihop lite. Så. Man antingen kan ha på tork ett par dagar. Eller kanske stoppa in dem i ugnen. Jag tror att de här får gå i ugnen. Rågflingor. Går ganska fort. Tills det blir en slags mjölaktig. Det var egentligen havregryn jag hade tänkt. Så hade jag inga havregryn. Så tänkte jag, men rågflingor. Vad fan, spelar roll. Bara är jag någonting. Någonting som binder. Så tänkte jag. Som binder ihop vätska och blir lite degigt. De här rågflingorna är faktiskt ganska neutrala i smaken. Och så. Ja. Så. Här har vi lite sånt. Jag ska göra lite till. Sådär, nu är det nog torrt skulle jag tro. Ja. Snus. Torrt till och med. Då gör vi likadant med det som vi gjorde med de här grynen här. Ge mig lite. Sådär. Det var allt. Det var all ingefära. Jag ska väl säga att av en stor ingefära bit som man köper i affären, när den väl är hackad och torkad, så blir det inte mycket kvar av den. Det mesta är ändå vätska. Men här har vi då ungefär lika mycket ingefära som vi har av de här flingorna. Eller flarnen, eller vad nu var för någonting. Och det vi behöver göra nu faktiskt, det är bara att blanda med någon vätska. Ja, det jag tänkte smaksätta med, och som kanske smakar fan, men man måste ju prova. Lite vinäger, lite sån här liquid smoke, ytterst, ytterst lite, blandat med vatten. Blandat med lite vatten, så ska vi droppa ner lite i taget. Det jag har gjort nu, det är att blanda med ganska lite vatten, eller lite vätska då, den vätskan. Och, eller rättare sagt lite i taget. För att det är lätt gjort att det blir kladdigare än vad man tror. Men precis så mycket så att det går att baka det. Men ändå på gränsen till att det är torrt. Att det inte liksom är kladdigt. Ja, det som kommer hända nu i alla fall, det är att de här flarnen nu då, flingorna, havret, kommer att svälla. Och jag blandar det mer och mer här. Och de kommer svälla och jag lägger det väl i kylskåpet. Ja, ska vi se här. Jag har lagt det i en dosa. Efter att jag hade blandat det då. Och det har legat i kylskåpet en stund. Varför kylskåpet vet jag inte. Det bara blev så. Det behövs säkert inte. Nu ska vi se. Så, en liten bit. Lättbakad. Luktar svagt, svagt av den här röksmaken. Faktiskt. Gott, gott. Funkar.